Nya bilderna på Daniel och Victoria får alla att reagera, är inte första gången. Kronprinsessan Victoria med prins Daniel i fokus, nu reagerar många på bilderna och konstaterar att det inte är första gången det sker. Kronprinsessan Victoria jobbar hårt med att representera Sverige, vilket också innebär att hon uppmärksammas i utländsk press rätt ofta. Ja, särskilt när något som bedöms som uppseendeväckande sker får kronprinsessan tangenter att smattra, och nu har det hänt igen. Allt efter veckans galamiddag på slottet där Victoria som väntat dök upp med prins Daniel, men det som fångades på bild var inte alla beredda på. Bilderna på Victoria och Daniel sprids. Varje galamiddag på slottet är en stor affär och våra kungligheter klär sig därefter. Här tar de fram sina finaste klänningar och toppar huvudet med tiara. Tisdagens stora galej var inget undantag. Och när kronprinsessan och Daniel skred in i slottets ballsal tappade många hakan. Victoria var en syn i sig, klädd i en vit dramatisk klänning. Och inte bara det, det är också en blåsa vi känner igen, en uppenbar favorit hos kronprinsessan. Hennes fredsduvaklänning från svenska Totem. Den bar hon även i samband med det nederländska statsbesöket 2022 och under Kungliga Operans 250-årsjubileum i fjol. Något utländsk press snappat upp. Bland andra skriver norska Se och Hör en hel artikel om Victorias look, där de betonar att det är tredje gången kronprinsessan bär klänningen. Tidningens kungliga expert Caroline Wagle sätter även ord på Victorias kärlek för både återbruk och svensk mode, två boxar denna klänning checkar av. Kronprinsessan Victoria är den av kronprinsessorna som är mest lojal mot sitt eget lands designers, och är med andra ord en suverän ambassadör för svensk mode. Snart ny galamiddag för kungafamiljen. Nu är det finska statsbesöket förbi men fler utländska hedersgäster väntar runt hörnet. Den 6 maj är det nämligen dags för det danska kungaparet att komma hit för att stärka och upprätthålla Sveriges och Danmarks redan goda relationer. Även då kommer en galamiddag traditionsenligt hållas och vi är redan spända på kronprinsessans look. Vi vet sedan tidigare att prinsessorna brukar försöka jobba symboliskt, så det är inte otänkbart att Victoria kommer klä sig i vitt eller rött, i enlighet med den danska flaggan.